Så där. Då tar vi ett djupt härligt andetag in. Varsågod, andas in. Och andas ut. Känn dig hjärtligt välkommen hit ikväll och välkommen att komma upp och sitta i rätt meditationsställning. Där vi landar. På kudden, pallen eller vad vi vill sitta på i början. Låter sittbenen sjunka ner. Låter ryggen växa sig rak och sträckt. Avslappnad i våra axlar. Tummen möter pekfinger, gyan mudra. Händerna vilar på knäna. Handflatan vänd upp eller ner. Ögonen slutna. Fokus i tredje ögat, punkten mellan dina ögonbryn. Och vi välkomnar de långa, djupa, jämna och avspända andetagen. Och låter dem hitta till oss här och nu ikväll. Ja, tillåt andetagen att få ta plats i din kropp. Avslappnad i bålen gör det att magen kan röra sig. Och när vi blir medvetna om andningen så kommer det nästan av sig själv, det här med att vi andas in lite mer än vad vi brukar. Likadant när vi andas ut, att vi andas ut lite mer än vad vi normalt sett brukar göra. Och bara efter någon minut så kan vi med hjälp av andningen påverka våra närvaro, våran härvaro i det som är just nu, här och nu. Jorden slutar inte snurra för den skull, men kanske kan det hjälpa oss att sitta i stillhet genom att vi får en referenspunkt. Tränar vi tillräckligt ofta så allting som vi gör blir vi oftast bättre på. Så kan du bara med några andetag, inre fokus, förflytta dig till centrum av dig själv. När som helst och var som helst. På ditt kommando. Det kan ju finnas tusen anledningar till varför man skulle vilja komma till centrum av sig själv. En sak som vi kan uppleva är att vi får distans. Vi får distans till allt som är. Till våra tankar, till våra känslor. Distansen gör att vi kan, istället för att vara reaktiva på allt som vi bombarderas med från våra sinnen, istället kan gå till att observera. Som en slags inre utkikstorn. Från vilket vi kan kartlägga den inre terrängen från ett nytt perspektiv, från en ny vinkel. Det här är yoga bra på, att hjälpa oss att ta oss till centrum av oss själva. Vi ska göra yogapass idag. För höfter och axlar. Och vi kommer att avsluta med meditation.
Så vi gör oss redo. För ihop handflatorna, gungar mot varann. För ihop handflatorna, tummarna in mot bröstbenet. Bara gemensamma andetag innan vi börjar resan med Om Namo, Gurudev Namo. Vi andas in. Andas ut. Andas in. Och ut. Och andas in för att börja intoningen. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Andas ut. Händerna seglar ner på knäna, tummen mot pekfinger. Sitt några andetag i stillhet. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Fokus i tredje ögat. Vi andas in. Andas ut. Och vi kommer och gör solhälsningen. Så vi kommer upp och ställer oss på madrassen. Gör den fri från sådant som ligger på den. Vi kliver till framkant på madrassen. Där ställer vi fötterna tätt ihop. För ihop handflatorna mot varandra. Tummarna in mot bröstbenet. Här har vi utgångsläget. Och vi kör med några varv. Vi börjar med att sträcka upp och bak. Så vi öppnar upp framsidan. Här första varven kan vi bara känna på de olika positionerna. Och andas precis som du själv känner för. När du känner för det. Vi fäller fram. Fäller ner över kroppen. Armarna. Bara hänger längs med sidan. Kanske behöver du börja på knäna. Vi sätter ner händerna på utsidan av respektive fot. Kliver bak med vänster fot. Sätter ner vänster knä. Lyfter upp huvudet. Lyfta upp huvudet som om du skulle titta långt bort. Det kommer dit du kommer. Vi kliver bak. Höger fot bredvid vänster. Som början på armhävningen. Men så vi gör ingen armhävning. Vi kommer nu ner på madrassen. Landar där. Knäna i. Lyfter upp rumpan så att underlivet kommer upp från madrassen. Parkera hakan i madrassen. Händerna i. I åtta punkter. Sträcker ut tårna. Sjunker ner i baken. Lyfter upp med händerna i kobran. Och går upp på triangeln. River ner med fötterna, skickar rumpan upp mot taket, högsta punkten, fördelar vikten jämnt så det är lika mycket tryck på händer som fötter. Gör oss redo för ett stort kliv fram med vänster fot. Kliv fram med vänster fot. Om möjligt ända fram mellan händerna. Sätt samtidigt ner höger knä i madrassen. Vänster fot fram, höger knä. Lyft upp huvudet. Titta bort i horisonten. Kliv fram, höger fot med vänster. Hänger ner tungt med armar och huvudet. Sträcker upp.
mot himlen igen, nu öppnar du bakåt. Kommer fram, handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Det var ett varv. Vi kör igen. Sträcker upp och bak. Och fäll fram. Kliv bak med vänster fot, sätt ner vänster knä. Lyft upp huvudet. Och så kliver vi bak som början på armhävning. Sjunker ner. Landar i åtta punkter. Haka ner, baken upp. Sträcker ut tårna, sjunker ner med baken. Lyfter upp i kobran. Från kobran går vi upp till triangeln. Joho! Och i triangeln blir vi några andetag. Och så var det stora klivet fram. Vänster fot, varsågod, kliv fram. Höger knä i madrassen. Lyft upp huvudet. Kliv fram, höger fot över vänster. Hänger tungt ner. Sträcker upp och bak hela vägen. Och för ihop handflatorna. Tummarna mot bröstbenet. Kör vi igen. Sträcker upp och bak. Häller fram. Och kliver bak. Vänster fot, vänster knä. Lyfter upp huvudet. Kliver bak. Börja armhävning. Sjunker ner. Åtta punkter. Sträcker ut tårna. Ner med baken, lyfter upp i kobra. Och så går vi till triangel. Här strävar vi efter att få ner hälarna i madrassen. De kanske inte alls vill. Du känner efter vad som funkar för dig. Det här är inga sticky mats som vi säger på yogaspråk. Det vill säga att de är lite glidiga de här mattorna. Om man dessutom strumpor på sig så kan det vara faktiskt svårt. Det kan inte ens gå att stå i triangeln. Men vi håller till godo med det vi har. Gör så gott vi kan. Och vi tar det stora klivet fram. Vänster fot fram. Höger knä i madrassen. Lyfter upp huvudet. Kliv fram höger med vänster. Sträcker upp och bak. Och handflatorna ihop, tummarna mot bröstbenet i utgångsläget. Vi ska nu koppla andningen till också. Gör det så gott du kan, följ med i andningssekvensen. Så jag leder ett par varv, står kvar i utgångsläget, ta ett djupt andetag in. Så kvar i utgångsläget, andas ut. Vi andas in, sträcker upp och bak. Andas ut, fäller fram. Andas in, kliv bak med vänster fot. Lyft upp huvudet. Håll andan, skifta till plattformen. Andas ut, ner. I åtta punkter. In, upp i kobran. Andas ut, upp i triangeln. Stanna kvar i triangeln, andas. Långa djupa andetag. Och vi andas in, kliver fram med vänster fot. Andas ut, kliver fram, hänger tungt ner. Andas in, lyfter upp. Andas ut, tillbaks till utgångsställningen. Kör vi direkt igen. Andas in, upp och bak. Andas ut, fäll fram. Snåla inte med andningen nu. Andas in, kliv bak, vänster fot, vänster knä, upp med huvudet. Håll andan, skifta till plattformen, andas ut, ner, åtta punkter, in, upp i kobra, ut, upp i triangel, står vi kvar.
Och så det stora klivet fram, andas in, vänster fot fram. Andas ut, kliv fram, höger fot bredvid vänster. Andas in, upp och bak. Andas ut i utgångsställningen. Och där stannar vi kvar. Ta några andetag. Och kommer loss, skaka loss armar och ben. Och lägg dig ner och vila en kort stund. På rygg på madrassen i dödsstilla positionen. Jag vill strax kliva in i passet. Yogapass för rygg och höfter. Och nu bara tillåt dig själv att fullständigt slappna av. Benen lätt isär, armarna längs med sidan. Handflatorna vända upp mot taket. Plant om möjligt huvudet mot madrassen. Och vi tar och välkomnar de långa djupa andetagen. Vibrerar satt på inandning, nam på utandning. Så tar vi ett djupt andetag in. Varsågod, andas in. Andas ut. Och du är välkommen upp i lätt meditationsställning. Vi kommer behöva lite armsträcka ut åt sidan utrymme. Så varannan fram, varannan bak om vi känner att vi behöver det. Gärna sätt dig på någonting som vi sitter i lätt meditationsställning. Utgår från positionen med handflatorna mot varandra, tummarna mot bröstbenet i mitten. Kommer att sträcka upp ena armen ut 60 grader. Samtidigt som vi lyfter upp knäna så högt upp vi kan. När handen kommer tillbaka går knäna ner och så byter vi sida. Går andra armen upp och knäna upp och så kommer vi tillbaka. Så ser det ut, så vi gör oss redo för att börja. Och varsågod, andas in. Andas ut, kom tillbaka. Andas in, andra sidan, andas ut, kom tillbaka. Tänk satt när du andas in, nam när du andas ut. Fokus i tredje ögat. När du sträcker upp armen så strävar vi efter den här vinkeln utåt sidan. Inte rakt upp mot himmelen utan utåt sidan. Du ska
Skulle du sitta på bio så skulle du plocka popcorn från den som satt på raden ovanför till höger eller vänster. Sträva också efter att centrera dig själv så att näsan pekar framåt hela tiden. Vrid också handflatan så den är vänd upp mot taket när den sträcks ut. Så även om den är vinklad åt sidan, skulle det regna skulle det bli blöt på handen, insidan av handen. Så om ni känner att du vinklar för mycket framåt och inte skulle bli blöt, se om du kan justera det lite grann. Vi ska umgås med den här övningen en liten längre stund. Som vanligt, du känner din kropp bäst själv. I kväll och alla dagar. Känner du att du har fått nog, kan du när som helst bara avbryta. Alltså kämpar vi på nu. En minut till. Behöver du ta en paus, kan du göra det. Känner du dig helt nöjd, kan du bara lägga dig ner och vila på rygg. Alltså jobbar vi på. Hitta styrkan i andetagen. Och mantrat och fokus. Allt det här vi har fått i paketet som hjälper oss. Sista 15 sekunderna nu. Sen väntar en avslutning i rotlås när vi kommer så långt. Som vanligt hoppar över dessa vid menstruation, graviditet. Och nästa gång vi kommer tillbaks i mitten, stanna kvar där med handflatorna pressade mot varandra, förnya ditt andetag, ett djupt andetag in. Håll andan, gör ett rotlås, knip anusmuskeln, lyft upp rinntraktet, dra in naveln, knip och håll. Slappna av, andas ut. Ta hand om det som behöver tas hand om. Vila valfritt. Sitt kvar i lätt meditationsställning. Eller sträck ut rygg i dödstilla positionen. Långa, djupa andetag. Finns där för dig. Och en sak som vi får på köpet när vi
tränar yoga. Fixar de här yttre förutsättningarna med övningar och vila varvat om varannat. Att det är vilan. När du har dina långa djupa andetag, har ditt fokus i tredje ögat, vibrerar satonam, så kan ju sinnet i vanlig ordning spela upp sin revy. Och tankar kan komma till dig och ditt sinne. Och vet du vad? Vi kan bara låta det vara så. Vi kan se tankarna för vad de är. Bara någonting som kommer och går. Med ett observerande sinne kan vi se sinnets natur, hur det rör sig. Från centrum av dig själv. De långa djupa andetagen. Ditt fokus. Ibland blir vi hänförda av tankens makt och seglar iväg på tankarnas ocean, långt bort från här och nu. Det är helt normalt. Och så hade vi det här med träning. Vi kommer tillbaka till här och nu, till andetagen. Efter en liten utflykt på sinnets ocean. Så har vi då kommit fram till nästa övning i yogapasset. Vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Vi kommer upp igen i lätt meditationsställning. Fortsätter med lite höftgymnastik och åtkomst från sittandes. I lätt meditationsställning sätter vi händerna på höfterna. Fingrarna fram, tummarna bak. Här kommer vi att andas in i mitten. Sen kommer vi efter bästa förmåga andas ut. Sikta ner mot knät så långt ner det kommer. Kommer tillbaks upp. Andas in, sträck verkligen upp det här. Så andas du ut. Siktar vi ner dit vi kommer. Och här har vi igång. Fortsätt på detta sätt. Andas in, upp, satt. Ut, ner, nam. Och du liksom kalibrerar dig själv och din egen kropp. Känn, var finns jag idag? Vad är mitt stopp och mitt början? Andningen finns där, rörelsen finns rätt, mantrat finns där, insatt ut namn, fokus i tredje ögat. Du och din kropp väljer ditt eget tempo, eller ert eget tempo. You are forever pure, you are forever.
Även här kommer vi att umgås med denna rörelse en stund. Bara fortsätt. Och samma sak här som i alla övningar. Behöver du vila, stanna upp, gör du det. Vi är inne nu på den sista minuten. Och vi avslutar gemensamt nästa gång du kommer upp. Stannar vi kvar där uppe med ett djupt andetag in, rygg rak, nacke sträck. Fångar det andetaget, håller andan och gör rotlåset, alla tre kontraktioner. Slappnar av, andas ut. Varsågod, vila valfritt igen. Lätt meditationsställning eller sitt. Lite lätt meditationsställning eller sträck ut på rygg i dödsstilla positionen. Fokus i tredje ögat insatt ut nav. Långa, djupa, jämna, avspända andetag. Bara fullständigt slappna av. So
Så var det dags igen för dig att ta ett djupt andetag in. Vi andas in. Och andas ut. Välkommen upp till lätt meditationsställning. Vi ska göra ryggflex, en variant på den. Det var den här ni vill lade väl på plats då. Rygg rak, nackesträck, kanske någonting att sitta på. Du får känna efter vad som funkar. Händerna runt knäna. Och så låste vi armbågarna så att de blev alldeles raka och sträckta. Känner du att dina knän är lite högt upp så kan du hålla strax under dina knän. Så att du får den här låsningen i armbågen. Med dessa låsta så ska vi nu flexa. Hitta den här flexande rörelsen. Och vi smyger igång. Den begränsar som sagt rörelsen i och med att vi håller armarna sträckta. Men där någonstans hittar vi någonting. Tänker på ansiktet igen. Så att det hela tiden är vänt framåt och vi är igång. Tänker satt när du andas in, flexa fram. Nam när du andas ut, flexa bak. Och axlarna, ja, de får vara avslappnade. Det är ryggen vi jobbar med. Ansiktsmuskler och käkar får också vara avslappnade. Och du flexar på i det tempo som känns okej för dig. Rörelse har ju många gånger den förmågan att ju mer vi rör oss desto mer kanske vi kan öka på cirkulationen. Tillströmningen och kanske också rörelsen. Men som sagt, vi gör alla yoga utifrån våra egna förutsättningar. Håll koncentrationen en stund till. Vi jobbar på lite till. Och så rundar vi av gemensamt, andas in ett djupt andetag, stannar upp med rygg rak, nacke sträckt. Håller andan, gör rotlås. Lyfter upp alltihop, kniper, skickar energin upp och ut i vårat energisystem. Slappnar av, andas ut. Och rullar loss, skakar loss. Vi vilar igen inför nästa övning. Även här valfritt, sträck ut. Dödsstilla position eller sitt i lätt meditationsställning. Tänk satt när du andas in, nam när du andas ut.
Fokus i tredje ögat, punkten mellan våra ögonbryn, strax ovanför näsroten. Lägg ditt mentala fokus där. Vill du, kan du även muskulärt liksom verkligen titta i kors. Det är ju nästan, om man tittar upp och ut i oändligheten genom det tredje ögat. Den här muskulära varianten, eller kanske känns knepigt i början om man är ovan. Då räcker det med din mentala fokus, men om du vill kan du även jobba med dina ögon och ögonmuskulaturen. Men i övrigt så söker vi slappna av i käkarna. Området runt omkring våra ögon, ögonbrynen, området under dina ögon, tinningarna. Vidare upp hjässan, dina öron, örsnibbarna, halsen, underkäkarna. Alla fantastiska tänder vi har. Hur gör man när man slappnar av en tand? Prova får du se. Många gånger handlar det mer om att man medvetandegör sina olika kroppsdelar. Och bara den uppmärksamheten kan göra att vi skiftar fokus. Och härifrån nu kan bara avspänningen fortplanta sig på det sätt den gör i din kropp. Fortsätt med de långa, djupa, jämna, avspända andetagen. Sattana. Och innan nästa övning, ett djupt andetag in. Och andas ut. Och vi kommer upp till lätt meditationsställning igen. Vi ska göra en twist med armarna ute. Så vi kommer behöva lite armutrymme med böjda armbågar. Och då ska vi sträva efter att hålla denna geometriska figur. Som vi hittar in i på följande sätt. Genom att du sträcker armarna rakt ut åt sidan. Fingrarna ihop, handflatan vänd upp mot taket. Så att vi är parallella med armarna med golvet. Sen böjer vi armbågarna. Och där ser du nu, när du tittar upp, så tittar handflatan på varandra. Och så för du armbågarna bakåt, öppnar upp i bröstkorgen. Här har vi någon slags utgångsläge. Sträva efter att håll den här. Andas in, vrid vänster. Andas ut, vrid höger. Armarna följer med. Vi är igång. Insatt, utna.
Fokus i tredje ögat. Jobba på. Du hittar dina ytterlägen. Håll ut 40 sekunder till. Jag har gjort den i ett par minuter. Femton till. Håll ut. Eftersträva utgångsläget. Och vi avslutar gemensamt. Andas in i mitten, näsan rakt fram. Kvar i ställningen, andas in. Håller andan, gör rotlås. Andas ut, slappna av. Skaka, rulla, gör vad du vill. Ta hand om det som behövs. Uppmärksammas och vi vilar. Lätt meditationsställning eller liggandes på rygg. Långa djupa andetag igen. Insatt, öppna. Och vi andas in. Andas ut. Lätt meditationsställning igen. Nu ska vi verkligen sträcka ut våra armar rakt ut sidan. Så denna och kan man nästan säga de två efterföljande övningarna kommer vi behöva lite armrörarutrymme. Från den här positionen ska vi röra armarna upp och ner, ungefär en decimeter upp och en decimeter ner, och andas i takt med detta. Så vi kommer liksom flaxa som en liten fågel som försöker lyfta. Ryggen rakt, nacken sträckt, armarna sträckt ut åt sidan. Och varsågod, vi börjar. Och vi flaxar. Vi vibrerar satt på in och namn på ut. Det blir rätt snabba sådana. Lite kortare andningen. Och en decimeter upp och en decimeter ner. Ja, det blir en liten rörelse i alla fall. Nu känner luften flyttas eller packas.
Håll utkik, aj, aj, ont, oj, oj, jobbigt. Se vad vi kan göra där. Hålla ut, slappna av i övrigt. Behöver du komma ner, vila en stund, samla kraft, komma igen, så gör du det. Gör 40 sekunder till. Tjugo sekunder kvar. Håll ut. Ta ett djupt andetag in, sträck armarna ut till sidan. Gör rotlåset, sträck åt sidan, knip alla tre kontraktioner, knip barnens muskel, lyft i bredningstrakten, dra in naveln, sträck åt sidan, håll lyft. Oj, slappna av. Rulla loss. Vi håller uppmärksamheten i oss själva. Skaka och sträck ut. Vila. Ett par minuter vila innan nästa övning. Det är valfritt. Lätt meditationsställningen eller liggandes på rygg. Dödsstilla positionen. Bara känn och upplev hur det känns just nu. Din kropp, vad du har skapat. Flöde, cirkulation, rörelse. Ibland när vi utmanas i kanske den fysiska delen, så är inte sällan sinnet där och spelar upp någon liten revy eller program eller letar upp någonting ur arkivet. Och spela gärna upp det för dig. Olika invanda, upptrampade stigar i medvetandet. Det kan nästan bli som en kakofoni av olika intryck från alla sinnen på en och samma gång. Fokus och mantra, rörelse, andning, fysiska och emotionella reaktioner, allting blir en enda cocktail. Precis som livet. Det är också en cocktail där allt det här händer hela tiden, större eller mindre portioner. Skillnaden är att vi tränar nu på yogamattan, simulerar kan man säga olika saker, stärker upp nervsystem, stärker upp uthållighet, stärker upp förmågan att hålla fokus, stärker upp vår förmåga att andas. Så att när vi lämnar madrassen så har vi med oss det ut och i nästa cocktail som väntar där ute. Och vi andas in. Andas ut. Och vi kommer upp och sätter oss igen. Dags att vifta lite armar igen. Samma utgångsläge. Sitta i en lätt meditationsställning. Rygg rak, nacke sträckt. Denna gången sträcker vi båda armarna rakt fram i handflatan vänd ner. Armarna är axelbredd. In en decimeter, ut en decimeter ner från, kan man säga, horisontellt läge, så det blir totalt 2 decimeter. Och varsågod, vi sträcker ut just för det är redo, klar för dig gå. Satt ut namn.
I allt det som händer nu så kan du fortfarande slappna av dina axlar, även fast du rör på dina armar. Du kan slappna av dina käkar, även fast du rör på dina armar. Slät ut väcken i pannan, fast du rör på dina armar. Fokusera energin där den behövs. Du kan släppa allt annat. Och vips, så halva tiden gått. Sista 30 sekunderna. Femton. Håll ut. Armarna isär. Axelbredd. Så håll armarna parallellt. Händerna rör inte varandra. Och vi andas in ett djupt andetag. Sträcker fram. Håller andan, gör rotlåset. Sträcker fram. Gör rotlåset. Sträcker, håller, kniper. Slappna av, andas ut. Vilar. Två övningar kvar innan gången. Vila i valfri position inför nästa övning. Vi kommer att lägga till. Eller förresten, det gör vi alltid. Vi använder ju mantra i kundalini-yogan. Jag kommer lägga till ett mantra. Har. Som vi högt kommer att säga. Tungspetsen kommer att dansa mot gommen. Och där stimulera olika meridianpunkter. Om man ska tro den yogiska anatomin. Harr. Sägs också ge oss energi. Harr. Och vi andas in och andas ut. Och vi kommer att sätta oss i lätt meditationsställning med armrörar bakåt, rörelse, space. Vi kommer likt en ryggsimmare som kör båda armarna samtidigt, veva armarna bakåt. Du kan bara prova så att du kan måtta in. Och vi kommer att göra rörelsen samtidigt som vi säger har. Vi kommer bara göra en intensivt och kort, ungefär halv minut. Snurra till ordentligt. Så ryggen rak, nacken sträckt. Och vi gör oss klara för att börja. Här. Har. Och andas in, sträck upp mot taket, djupt andetag in. Håll andan, sträck upp, gör rotlås.
Andas ut. Låt händerna segla ner, landa på knäna. Tumme mot pekfinger. Bara sitt med ögonen slutna. Låt andan hämta sig. Känn och upplev hur det känns i kropp och sinne. Vi kommer fram till den sista övningen. Vi andas in. Andas ut. Vi kommer upp till stående. Vi ska göra squattar. Vi ska alltså komma ner från stående. Det gör vi på det sätt som vi tycker funkar för oss själva, våra knän och allt annat som ska följa med på resan. Ibland kan det vara enklare att vinkla ut fötterna lite grann. Händerna kommer vara på höfterna, fingrarna fram, tummarna bak. Och så skottar vi ner. Och här kan man ju gå ner hur djupt man vill. Och så kommer vi upp. Och vi kommer att säga har när vi går ner och har när vi går upp. Vad gjorde vi? 3 minuter förra veckan. Det var 4. Nej, jag skojar. Vi kör 1,5 minut då. Ska vi prova. Och som sagt, du bestämmer själv hur djupt ni vill gå. Och härifrån med ögonen slutna så kommer vi ner på har, har, har. Har, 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 20 sekunder till. Har, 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 har. Åh, här är vi färdiga. Djupa andetag in. Andas ut. Bara skaka loss dina armar och ben. Och vi bara ställer oss här. Hämtar andan. Några andetag. Gasar på fläkten, får in syre. Och vi har gjort oss förtjänta av en lång vila med gångarna, så du är välkommen att ta plats. Och rygg täcker över dig. Kanske med filt. Och lägga dig själv till rätta på madrassen. Göra dig redo för en stund när vi bjuder in gångarna att vibrera här tillsammans med oss ikväll under den långa vilan. Och här finns det ingenting du behöver vänta på, ingenting du behöver göra, ingenting du behöver planera eller utvärdera eller reflektera eller agera.
Du kan bara tillåta dig själv att fullständigt slappna av ända uppifrån hjässan, ända ner till dina tår, varenda cell, varenda molekyl i din kropp. Och låta gångarnas ljud skölja igenom dig. Och tillåt dig själv att bara släppa taget.
Thank you.
Bli nu medveten igen. Om din egen andning. Och andetag för andetag. Är det nu dags för dig att börja göra resan tillbaks igen? Tillbaks till rummet. Tillbaks till madrassen. Tillbaks till din kropp. Med dig har du en djup känsla av trygghet, glädje och balans. Och nu börjar du försiktigt väcka din kropp. Rör lite lätt på dina fingrar och på dina tår. Lossar på dina käkar och gör några grimaser. Rulla mjukt med huvudet från sida till sida. Rotera handleder och fotleder ett par varv. Ta ett djupt andetag in, sträcker upp armarna upp i luften eller om du får plats bakom dig längs golvet och sträcker ut. Och vi kommer till cat-stretchen, armarna längs sidan med kroppen. Lyft upp höger fot på vänster knä och tippa ner åt sidan, höger axel är kvar. Huvudet går också mot höger. Kom åter på rygg. Kastret åt andra hållet. Sträck ut höger ben, lyft upp vänster fot. Tippa ner åt sidan. Huvudet åt vänster. Tillbaks på rygg, händer och fötter i luften. Lugga handflatan mot varandra, fotsula mot varandra. Och gunga eller gunga på ryggen några gånger. Tills vi kommer upp och sätter oss i lätt meditationsställning. Dags för lite meditation. Vi ska använda mantrat Sat Nam och vår röst. Och vibrera detta mantra. Ett jättelångt Sat, nästan som man tror att luften håller på att ta slut. Och så blir ett namn på slutet. Alla efter sin egen förmåga som vanligt. Vill du kan du preparera dig med filt. Svep den runt axlarna. Och vi kommer att sitta en lite längre stund med detta. Som vanligt sträck ut, skaka loss om du behöver på resans gång. Vi hittar in med en mudra. Du lägger höger hand i vänster hand. Höger hand i vänster hand. Vänster tumme med ungefär mitt i höger handflata. Och sen så lägger du höger tumme med vänster. Så är det liksom så. Håller vi upp den här framför hjärtat. Avslappna. Känn att du verkligen kan slappna av dina axlar. Slappna av så att det blir på ett naturligt sätt. Sluter vi våra ögon. Ett jättelångt och ett kort namn. Om vi kör igång så gör du så gott du kan för att hänga med. Ta ett djupt andetag in för att börja. Sat Nam.
ditt namn. Ögonen är slutna, fokus i tredje ögat. Tag in. Andas ut. Låter händerna segla ner på knäna, tumme mot pekfingret, kvar ögonen slutna. Bara sitt en stund i stillhet i det som du har skapat och som du har varit en del av att skapa i den här gruppen ikväll.
ljud är också en typ av rörelse. Och även om du kanske valde att inte vara med och vibrera det här mantrat, utan bara vara med i det här havet av ljud, så har vi ändå blivit en del av detta, som vi nu bär med oss långt efter det att passet är över. Tiden har kommit för oss att tona ut. Vi får ihop handflatorna och gnuggar mot varandra. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Made a long time, son. Tre långa sätten. Made a long time, son. Shine upon you. Andas ut, bygga bak och tacka dig själv. Denna afton, välkommen tillbaks upp. Till allt vi hade bjuda på ikväll. Ta väl hand om dig, drick vatten efter passet. Stanna kvar, drick te om du vill det. Så syns vi igen nästa måndag. Tack för idag.